dags igen. Ja, att du får promenad med den. Den rastlösa mannen. Vad är det nu? Var det Sara? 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 Kom! Var är du, Sara? Vad är det nu? Vad är det? Varför det? Varför det? Tycker du att vi ska gå ut, eller? Ska du äta upp? Nej! Ah! I struphuvud! Ja, tack du! Ja, men döda mig inte. Ja. Vad är det du vill? Åh, vad fint du sjunger. Ja. Ja, precis. Bra. Hej då. Ja. Ska vi gå ut? Ska jag gå upp? Ja. Aj, aj, aj! Bit mig ett armhåla. Du är... Aj, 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 aj. Jaha. Är det kul att äta upp mig? Mm.